riktigt. Tack. Ja, men så ska jag också säga välkomna till er allihopa. Och jag hoppas att vi här i eftermiddag, när det gäller det här människorna och jorden på väg ut ur sjukdomar, då är det väl ändå så att det går lite mycket tid att tänka på vad händer med jordklotet? Vad är det som är på gång när det gäller miljö och när det är klimatet? Och det känns som om jordklotet är lite sjukt, eller hur? Och av det så följer en massa domedagspredikningar, kan det vara, här och där. Och många kanske förtvivlade över situationen. Men sen kommer Greta på banan och då händer det saker. Till och med i Danmark vet vi vem Greta är. Så det är ju trevligt, för det är ju faktiskt en av de saker som händer. Nämligen att människor öppnar sina ögon och blir medvetna om vad som pågår i världen på olika sätt och vis. Och det är ett av skälen till att det ser ut som det gör. Att vi ska allihopa vakna till på olika områden. Egentligen lever vi som mänsklighet i en uppvakningsprocess. Om vi börjar fundera på hur vakna vi egentligen är, hur medvetna vi är i allt vad vi gör under en dag och förstår varför vi reagerar si och så, ja, då är vi egentligen inte så jättemedvetna. Vi gör som vi brukar göra. Vi tänker som vi brukar göra och så vidare. Men nu ska vi börja tänka djupare saker och vi ska tänka om när det gäller livet. Nu många av er, ni var inte här, vore inte här om ni inte redan hade tänkt om på vissa områden när det gäller livet. Ni är nyfikna på Martinus till exempel. Men jag kommer väl lite mer in på det, men när det gäller människorna och sjukdomar också, så kan man ju också fråga sig själv, hur mycket tid använder vi bara än att tänka på vår hälsa? Hur många piller ska vi ta om dagen för vitaminer och mineraler? Och så får man lite ont här, så har man lite ont där. Nu har vi ju levt ett antal år, de flesta av oss i alla fall. Någon av oss har blivit lite ljusa i toppen och sådär. Och det kan kännas lite här och där. Och nu har jag inte varit inne i den svenska statistiken, men jag kan meddela er att i Danmark med 5,8 miljoner är vi i Danmark ungefär. Och då använder man alltså detta med sjukdom. Det är faktiskt något som fyller mycket, och om vi själva funderar lite, det är förstås olika från person till person. Men så det här med hur mår jag egentligen, hur är det? Det kan fylla en del. Både på det själsliga och på det fysiska området. I alla fall kan jag meddela er att med de här 5,8 miljoner människorna i Danmark, då kostar det danska sundhedsväsen 170 miljarder om året. Lite pengar. Och hälften av danskarna kommer under loppet av ett år i kontakt med lasarett. Och i genomsnitt så varje dansk träffar en distriktsläkare 7 gånger om året. Det är ganska mycket. I Danmark har vi, men det är väl, är det så i Sverige också, att man har sin egen distriktsläkare? Eller man har någon vårdcentral eller vad det är. Men i Danmark är man knuten upp till en läkare. Som sen skriver ut om man ska vidare i systemet och sådär. Jag vet inte om det är mer i Danmark, för vet ni vad? Vad kostar det i Danmark att gå till distriktsläkaren? Noll. I Sverige tänkte jag först. Ja, men det, du har rätt. Det är nämligen det. I Danmark kostar det inget att gå till sin distriktsläkare. Men kostar det 200 kronor för varje besök, ja. Mm. Det kostar inget att ligga på lasarett i Danmark heller faktiskt.
ja. Det är små saker i det hela. Men i alla fall, då är det någon som tror kanske där ute att det som händer nu, det kan leda till jordens undergång. Men här kommer Martinus med en helt annan bild. Han berättar ju bland annat att om vi tänker på att jordklotet har existerat i 4,5 miljarder år. Och jordklotet har gått igenom den här fantastiska evolution som har tagit så lång tid. Och har kommit till ett från att ha varit en eldklot och jag kan inte hur långa de här olika epokerna har varit. Och sen långsamt nedkylt. Och sen gradvis kommer det växter och det är urskogar och det är dunder och brak, det är vulkaner och det är våldsamheter. En mycket primitivt klot har det varit. Och sen när det blir tillräckligt nedkyld på vår fina jordklot här, så börjar det komma till och med ljud på så småningom efter växtligheten då. Och sen så dyker det sådana upp som oss på jordklotet också, som har rest sig på två ben och börjar reflektera ytterligare mer på tillvaron. Och här är ju alltså då Martinus analys av jordklotets och dess utveckling är att jordklotet visserligen inte är absolut frisk, kan man säga. Det finns bara, men det som äger rum på jordklotet sett ur jordklotets eget perspektiv, då det är inga allvarliga sjukdomar alls. Någonstans, och jag har letat om det är någon av er som har mött det nyligen när ni har läst i verket. Det är någonstans Martinus skriver om att krig och det som pågår, konflikterna, det är som antingen är det eksem eller hudutslätt eller någonting. Det är inga allvarliga, det är ingen dödssjukdom som jordklotet lider av. Inte heller de här klimatproblemen som finns nu. Men det är förstås något som också speglar oss som människor. Det finns ju, för det är något av det vi ska titta på här. Det är relationen mellan oss och jorden. Och vi ska in på något som Martinus kallar andliga sjukdomar. Och sen ska vi se på världsåterlösningsprincipen också. Och här är det att det finns en absolut samband mellan oss som är här på jorden nu och jordens situation. Och vi ska gå närmare in i det. Men en sak som jag tänkte börja lite med, som är jättespännande, därför det händer så mycket som också kan kännas som våldsamt. Men det händer också parallellt så många positiva saker. Och en av de saker, det är ett projekt som heter The Sapphire Project. Och det är en grupp forskare, Rune, han kan än mycket mer om det här, det är hans område ju. Men det är en grupp forskare som just har känner det här med elektriciteten i universum som en fundamental sida av universum. Och de hade en konferens i somras och det är en där som hette Dr. Michael Claridge. Och de har kommit fram till mycket spännande saker. De gör egna experiment, men de jämför sina egna experiment med all information som kommer från de olika vad heter de? De heter ja, de Herschel horoskop och Planck-teleskoperna och Herschel-teleskoperna refererar han till. Och så gör de egna försök. Och då börjar det uppstå, nu påstår han. Han säger faktiskt så här. Ja, jag tror där i sommars när han höll den här konferensen. I övrigt ska vi visa den här video som ni själv kan gå in och hitta också. Men vi kommer också visa den i videoveckan i Klint på sommar. För vi tycker den är så pass
upplyftande och spännande i den här tid vi lever i, där det händer så mycket spännande saker. Och han säger bland annat så här: om allt går bra så kommer våra barnbarn att säga saker som: tänk om vi vore där i början av 21 århundradet då astronomin blev omdefinierad, rewritten, säger han. Många av astronomernas omhuldade teorier kring mörk materia och svarta hål, de fick överges på grund av ny data och bilder från de här teleskoperna. Så där, just nu, enligt honom, så finns det förvirring hur man ska titta på bilderna där uppe från, där man alltså ser tydligare och tydligare vissa saker och bland annat kan registrera den här, de här elektriska, de kallar det bland annat filamentet. Och när man jämför de bilder man får nu med biologiskt material ner från mikrokosmos, så liknar det nämligen varann. Och man kan nästan inte särskilja dessa bilder. Och då säger han så här: ja, men det är inga tillfälligheter att de liknar varann. Anledningen att de två världar ser så lika ut är att de på många sätt är lika. Och så fortsätter han. Och säger så här: vi lever i ett levande universum. Den kosmologi vi växte upp med är död. Det är ganska häftigt, va? Den talar endast om döda ting. Stjärnor anses vara döda. Galaxer anses vara döda. Hela universum antas vara död. Och bara vi är levande. Djupet av denna absurditet måste tas upp till revision. Astrofysiken kommer att sitta fast. Den är stuck, skriver han på engelska. Tills den erkänner att objekten som studeras är levande. Precis som du och jag och våra småceller. Är det inte fascinerande? Jag tycker det är mycket fascinerande. Nu ska vi ju säga att de som, denna grupp forskare som är i The Electric Universe, de är väl inte erkända av precis hela forskarvärlden. De är väl kanske inte helt, ja, jag vet inte deras status. Men är man så progressiv som det här, då är det möjligt att det är någon som höjer ögonbryn, kan man nästan tänka. Men för oss så är det här ju inget nytt, eller hur? Det har vi ju hört förut. Och det är ju precis det Martinus säger, att världsaltet är levande. Om vi ser på den eviga världsbilden här, ja, men då är det just detta eviga, denna eviga världsbild. När jag tittar ut över er så har jag en förnimmelse av att alla har sett symboler förut, och så är det riktigt, så jag inte behöver så där gräva. Och det är inte bara världsbilden i sig som är levande. Det består av ett levande väsen, som det som Martinus ju då kallar gudomen. Denna eviga gudom som består av allt det levande. Alla vi som, och överallt finns liv i den fysiska världen, men i det tomrummet i den fysiska världen. Ja, var befinner sig där? Där befinner den andliga värld sig. Egentligen det medvetande som alla dessa andliga varelser har är de som är med till att uppfylla tomrummet bland oss. Det är därför Martinus kan säga att världsaltets grundton är kärlek. För när vi kommer till de andliga världarna, det riktiga människoriket, visdomsriket, den gudomliga värld, då har vi just det medvetande som är Guds primära medvetande, som djupa sätt genomtränger allting. Vi kommer tillbaka till det också lite. Och så vet vi att det kretsloppet som vi är eviga kosmiska resenärer i, ja, men det är det som förbinder oss med mikrokosmos och med makrokosmos. Och att vi kan ha dessa fantastiska kroppar är ju bland annat för att vi har en forntid i de underliggande spiraler som vi har inom oss. Organspiral, cellspiral och så vidare. Stoffspiraler och än längre ner, som Martinus beskriver här. Och så har vi vår framtid omkring oss. Det som är vårt hem är vår framtid.
jordkloten, det vi håller på med. Och också gubbarna här, och kanske gummorna, jag vet inte om det är kvinnor med i den här Electric Universe. Jag hoppas jag det är. Och det finns ju en del kvinnliga astrofysiker också, men jag gissar att det fortfarande är fler män. Men i alla fall, så vad de håller på med och vad vi håller på med på jorden, det är ju att undersöka jordklotet utifrån bland annat. Och på alla sätt och vis att undersöka jordklotet, bland annat därför att vi, när vi kommer upp i det visdomsriket, då ska vi börja lägga planer för hur vi ska gå igenom som jordklot nästa spiralkretslopp. När vi är här så ska vi vila och lägga planer och så vidare. Ja, men så ska vi ut på en resa som klot, och då ska vi gå igenom de här tillvaroplanen. Så vår framtid har vi omkring oss. Och det som Martinus då säger, det är ju här med livsenhetsprincipen. Och det som då kan man ibland tänka på, för det finns ju flera andra, den här Lanza också som har skrivit, vad heter den, biocentrism. Alltså, det är ju fler som just börjar komma in på det här med att det är medvetandet som är den skapande kraft. Precis som Tesla och Planck ju egentligen sa i sin tid också. Att de vet det är något som är överordnat materien. Och var det Tesla eller Planck som sa? Det var väl Tesla som sa, den dag man kommer på det här med medvetandet som det skapande, då kommer forskningen på 10 år, eller hur var det? Är det någon som kommer ihåg det här citatet? Att ha lika starka, stora framsteg som senaste århundrade eller någonting åt det hållet. Jag tror det var Planck. Kommer du ihåg det, Lasse? Bra minne. Vad sa du? Eller var Tesla? Ja, jag tror också det var Tesla kanske. Ja, ja. Men nu, bara för att visa vad relationen mellan oss och jordklotet. Så har jag gjort en sån här liten skiss. Var vi känner till de här 7 utvecklingsspiralerna. Vi befinner oss här som organism. Ska se här. Och ser ni den röda prick här? Och sen har vi organspiralen, ligger under oss. Vi har cellspiralen som organen är uppbyggt av. Och sen har vi stoffspiralen längst in här. Och så vet vi att det fortsätter i all evighet. Vem begriper det? Att det fortsätter i all evighet? Mindre och mindre och mindre och mindre och mindre. Och så ska man läsa den där meningen i grannkurs. Och det finns väl någon andra, eller storkursen heter den på svenska. Det finns inga storlekar. Det finns inga storlekar. Ja, det tar vi en annan dag. Ska vi inte göra det? I alla fall, så utanför oss har vi just jordklotet, vi har solsystemet, vi har galax. Alltså vår framtid, om vi ser vår resa vidare i spiralkretsloppen här. Men hur är det vi hittills, även om det som jag har beskrivit här är lite nyskapande tänkning på gång från olika håll. Hur har man uppfattat det här? Jag har lagt DNA-spiralen här ute, någonstans där nere under cellerna. Och så har man den här bilden av, har haft en mer, för nu har det uppstått epigenetik under tiden. Men en mer sån materialistisk naturvetenskap har ju sagt, ja men det är de här generna som bestämmer mitt kön, min sjukdomsanlag, allt möjligt, personlighet, allt detta. Kommer ni ihåg på 90-talet, det är visserligen länge sedan 90-talet, men där var det ju ett världsomspännande Hugo-projekt. Och jag minns ju, jag lyssnade på radioprogram den gången, och då var de ju mycket optimistiska när de höll på att lista ut de här spiralerna och molekylerna och generna och allt det där. Och så säger de, ja, inom 20 eller 25 år så har vi löst alla civilisationssjukdomarnas gåta.
Men det där fick man ju revidera. Det var inte så enkelt och det var många överraskningar på vägen. Och jag är lekman på området så jag ska inte gå in i det. Men i alla fall har man väl fortfarande ganska mycket en bild av att det är de som är mycket styrande för hur vi, vår organism är, sjukdomar och också på, mycket på det psykologiska plan, sexuell observans och allt vad det nu måste vara. Men så kan man fråga sig, om man har den tanken att det förhåller sig på det här viset, så kan man ställa sig själv frågan, ja men om det är sådana små krumelurer som springer runt, hade jag sagt, de finns i alla våra celler. Inne i oss så har den effekt, den har det inflytande på oss. Ja men vi är också en massa små krumelurer som springer runt på jordklotet. Kunde vi inte ha en effekt på något av det där uppe då? Ville det inte vara en logisk tanke? En annan logisk, tycker jag, tanke, det kunde vara, ja men de här då, de består ju också av någonting. Mindre. Men om det styr det, vad är det så som styr den? Varför ska vi börja där liksom? Det måste vara något som styr DNA nere i botten. X antal spiraler ner. Hänger ni med min tankegång här? Jag tyckte nämligen det var lite logiskt att tänka så. Men vad hamnar vi i då? Om vi hamnar i det, det är det mest reduktionistiska vi kan tänka oss. Att det är det små där styr det stora. Eller hur? Vi ska hela tiden längre ner för att hitta orsaken till nivåerna ovanför. Men är det så Martinus säger för saker och ting hänger ihop? Tvärt emot. Aha, där har vi den andliga vetenskap kom in från höger här. Därför att vad är det som styr det hela enligt Martinus? Oj. Gud min. Så här beskriver Martinus, det är så livet fungerar. Det är inte där nerifrån som styr det små där styr det stora. Det är det stora som styr det små, om vi nu ändå blir i vår bild som vi rent faktiskt upplever i den här världen med stort och smått. Och egentligen är det ju det som framgår av symbolerna, att det är Guds medvetande, det vill säga strålarna här bland annat, som håller hela världsalltet ihop. Och vi kan också säga att det här, det är Guds medvetande som genomströmmar precis allt och håller allt det gående. De livslagarna som finns i detta medvetande kan man säga, det är det som styr ytterst. Men vi kan ju inte komma ifrån att det finns en relation. Det finns en korrelation, vad man nu ska kalla det, mellan våra gener och oss. Det är bara inte så att det är åt det hållet att det är generna som bestämmer vem vi ska vara. Det är vi som bestämmer vilka gener vi ska dra till oss. Därför att det är vårt medvetande som när vi ska inkarnera med den våglängd vi har i vår elektriska, vår ande, vår själ, vårt medvetande, det är de våglängder som kopplar sig till ett genmaterial, ett föräldrapar, en sammansmältning av ägg och ägg och sädcell. Det är där vi väljer generna utifrån vem vi är. Så det är makroväsnet som har valt mikroindividerna så att säga. Men det betyder att jag får exakt de mikroindivider, alltså nu med genmaterialet, som mitt medvetande har våglängd till eller erfarenhetsmaterial till att skulle kunna utvecklas inom mig. Och det är egentligen det här Martinus skriver, den här skissen som jag gjorde förut, den uppstod i mitt huvud när jag för en del år sedan läste det här kapitlet i Logik. Och där skriver Martinus nämligen,
Mikroindividen kan inte dirigera makroindividen. Det är inte mikroindividerna som bestämmer tillvarons natur vid makroindividen, utan istället denna individs ödeselement. Alltså det är makroindividens ödeselement som bestämmer sin egen tillvaros natur. Jaha, ska vi så gå ut och säga till dem allihopa där ute, vi skiter i det där med Greta-effekten. Det är ändå jordklotet som får ta hand om det hela. Det är inte helt säkert att vi ska göra på det viset. För det som ligger i det, också det jag var inne på med generna, det är relationen. Varför befinner vi oss här på jordklotet? Och där kan vi ju tänka jordklotet som ett ganska så fullkomligt väsen. Men jordklotet har fortfarande negativa sidor, lite sjukdomssidor om vi ska uttrycka det så. Och så har jordklotet mycket som är ganska så fullkomligt. Och vi befinner oss på jordklotet och kan vara med till att stödja jordklotets vidare utveckling. Eller vi kan också finnas på jordklotet och vara med till att leva ut jordklotets sämre sidor, kan man säga. Så det finns en anledning till att vi är fött just på den här klotet och inte på ett absolut fullkomligt klot till exempel. Där det bara är fred överallt och rent och fantastiskt klima och inga rovdjur. Som Martinus ju också säger, i framtiden kommer rovdjuren här från jordklotet att försvinna. Men så länge vi jordmänniskor också lite rovdjur så matchar vi ett klot med rovdjur. Så vi är på rätt ställe. Och Martinus fortsätter i det här stycket så skriver han: makroväsendets förvandling till det bättre eller sämre håller den sålunda uteslutande i sin egen hand. Som för alla andra levande väsen gäller även här: som man sår får man skörda. Så man kan på ett sätt säga: jorden har skördat en mänsklighet som håller på att skapa, om det nu, hur mycket det är människor skapat, det vågar jag inte gå in och säga för eller emot nu, men det är väl en del som är människor skapat ändå i de saker som äger rum. Men det är med tillåtelse från jorden, så att säga. Vi vill inte kunna vara här och smutsa ner jorden om inte det fanns en sådan mental sida hos jordklotet som tillåter oss att inkarnera. Så skulle vi ha inkarnerat på andra klot. Man kan också säga, när vi lever på en sån här klot, eller man kan, jag kanske ska ta ett annat exempel. Om det jag upplever av jordklotets problematik, det kan vara en skörd av hur jag skapar klimat för mina mikroväsen. Så om jag skapar klimat för mina mikroväsen, kommer jag att skörda som mikroväsen inför mitt makroväsen. Hänger vi med i tanken här? Så om jag håller på att skapa problem för mina mikroväsen, så kan jag också skörda problem från mitt makroväsen. Om jag är jätteförorenande, då kanske jag inkarnerar på ett ställe där det är mycket förorenat. Alltså om jag är förorenande och det är svårt att andas för lungcellerna eller vad det nu är, så kan jag kanske skörda något sådant. Är det någon som sitter med någon tanke som ska ventileras nu när jag har sagt de här sakerna? Nej, alla är tysta. Så går jag lite vidare. Och här har vi då några bilder av, vi har den här symbolen där Martinus har förstorat oss. Där har vi jorden
och oss. Och det Martinus ju visar där, det är att den andliga sidan i tomrummet, vad är det som håller oss ihop? Ja, det är den andliga sidan i oss. Det är alltså anden eller medvetandet som både skapar materien, men som också ligger bakom all materie. Alltså på engelska brukar man kalla det mind over matter. Och här de andra bilderna av levande varelser. Och när det gäller sjukdomar, då är det ju just Martinus, han igen och igen så kommer han ju in till, när det är så här mind over matter, så är det ju så att våra sjukdomar också kommer från vårt medvetande. Det finns inga sjukdomar som inte har sin rot i vårt medvetande. Och därför har han ritat, inte alla symboler, men de symboler speciellt som är i symbolbok 5, det är på den här, att de här, så det är de tre. Och då skriver han så här, symbolerna är avsedda att vara ett material med vilket man kan påvisa att alla sjukdomar är kortslutningar i tankevärlden. Och här är det ju det här spännande med kopplingen till The Electric Universe. Där de börjar se, ja men det är elektriciteten som har med livet att göra. Och som är medvetandet egentligen. Och det är ju precis det Martinus säger. Att vårt medvetande, det är av elektrisk natur. Men i vårt bristande förmåga att tänka, om vi tänkte alldeles här står kortslutningar. För vad är det vi kortslutar emot, så att säga? Kortslutning, det kräver att strömmar inte harmoniera. Och det är egentligen den Guds ande som vi kortslutar emot. När vi tänker tankar, vi känner känslor, när vi är disharmoniska på det ena eller det andra eller femte sätt, ja, då uppstår det kortslutningar. Och det, energierna här, våra andliga kroppar, varenda tanke, varenda rörelse i ert medvetande påverkar kroppen någonstans. Och då är det Martinus beskriver att de olika energierna har olika områden. Och det har ni hört flera gånger. Men när det då uppstår kortslutningar, då är det, det blir mer kaos i energierna. Och när det är så här, det ska vi på ett sätt inte... det är ju jättejobbigt när vi upplever det. Och det gör vi allihopa. Det är liksom ingen... vi kan inte komma vidare i vår utveckling, vill jag nästan säga. Vi kan inte komma fram till fred på jorden. Och våra sjukdomar, jordens sjukdomar, kommer att följas på något vis. För vi speglar varann här. Så jordklotet är i en reningsprocess i sitt medvetande. Och det är det som är processen för oss också. Att ändra på vårt medvetande så vi kan vara mer och mer i harmoni med det som är världsaltets elektriska ström. Som finns överallt. Den finns här. Men det är inte varenda ögonblick vi är på våglängd med den ström. Men i slutet på är det... det är väl livsmotsartikeln, är det inte det, Sören? I slutet på livsmotsartikeln var Martinus skriver att kärleken, ljuset finns omkring er. Ni ska bara öppna er. Eller är det? Mänsklighetens kärlekshunger. Mänsklighetens kärlekshunger är det. Den artikel, jättefin artikel. Och där står det, ni ska bara öppna er. Sträcka ut efter ungefär. Och så säger han bara. Och jag tror de flesta av oss vet att det är inte så bara att uppleva detta gudomliga kärleksljus. Men det är precis det vi är på väg till faktiskt att lära oss. Där stod lite mer i den här texten. Tankevärlden är en kombination av elektriska och magnetiska krafter som fyller ut tomrummet mellan de fysiska partiklar som vår organism består av. Och denna tankekombination upplever vi som vårt medvetande.
Martinus, jag vet inte om ni har tänkt på så många olika sätt Martinus uttrycker i sitt symbolspråk, använder och uttrycker våra andliga kroppar på, alltså vår elektricitet. Man kan säga instinkt, tyngd, känsla, intelligens, intuition och minnesenergin. Det är olika typer, frekvenser, vad vi ska kalla det, av elektriciteten. Och här beskriver han det ju helt, vad ska man säga, clean med den fysiska kroppen och med vårt jag, övermedvetandet och dessa sex andliga kroppar som är den dagliga elektriciteten, det som för sig går i vårt medvetande. Det är det som upprätthåller vår organism. Och det är där vi är på väg och ska lära oss att styra våra tankar. Är det någon som har fått körkortet till att styra sitt medvetande? Ibland känns det ju som att det är tankarna och känslorna som styr mig. Att jag inte kan släppa saker och ting. Och jag kan ligga vaken. Och alla dessa saker. Det är alltså inte jag riktigt som är herre i mitt hus, så att säga. Över min elektriska värld. Det är det som är uppgiften för mänskligheten just nu att bli. Och det får ta lite tid. Men det är faktiskt först nu vi har börjat fundera över att det är det vi ska, så att säga. Annars har livet bara varit något som har pågått. Och där jag, min relation till jorden och till de andra, det har mer varit att vad gör de mot mig? Liksom, att det är något yttre som är orsaken till vad som händer med mig. Men nu börjar vi att ställa frågorna, vad har jag med mitt liv och mitt öde att göra? Och det är helt nytt i historien om man tänker på vanliga människor. Det har varit lite filosofer och annat gott folk som har tänkt lite i de banorna tidigare. Men det är faktiskt en helt ny övning att se inåt, se på sig själv i de här förbindelserna. För det där karaktäriserar djurriket som vi fortfarande tillhör, det är att man inte betraktar sig själv egentligen. Så det är ett tecken på att vi är på väg ut ur djurriket. Att vi kan betrakta oss själv och börja förstå, aha, jag är kanske lite mer än den här kropp. Och jag kan utbilda mig, så att säga. Och hela det här med sjukdomar och allt det som sker i världen nu, Det är med till att få oss till att reflektera mer än bara i de vanda ramarna, så att säga. Att jag tillhör det partiet, och det gjorde min pappa också. Och så fortsätter jag med att tänka i de banorna eller den religiösa grupp. Alltså vi har levt så oerhört mycket på omedvetna impulser och tankar. Och nu är det vi ska börja att revidera allting egentligen. Så det är ganska jobbigt. Eller jag vet inte, tycker ni inte det kan vara lite jobbigt att Martinus är med till att kasta allting upp i luften. Men det är också intressant, här lägger han de sex andliga kropparna runt om kroppen som en aura, så att säga. Och där han också markerar att här finns också sjukdom. Och detsamma lite där. Och här vill han också markera hur vi hänger ihop. Vi tror, eller man kan tro, vet inte, hur vi kan inte vara isolerade. Tvärtom så har vi relation. Vi har relation till solen. 150 miljoner kilometer borta. Det är ganska långt, eller hur? Men utan solen, vi vet hur viktig den är. Så vi har relation, vi har en djup relation. Massor med kretslopp upp och ner. Så vi är levande i ett levande universum där det inte finns annat än liv. Och där har vi bilden igen. Och det som jag bara vill avsluta med innan vi ska ha en paus här, tror jag. Det är att detsamma gäller jordklotet. Här har vi också ett levande väsen, nämligen jordklotet. Och på ett sätt är det lite samma tanke här. Han har den fysiska kroppen i mitten. Och så har han de andliga kropparna runt omkring. Nu färgerna är lite förvridna här. Intelligenskroppen, intuitionskroppen, minneskroppen. Så det här är jordklot på mineralstadiet. Där
instinktenergin kommer att vara tilltagande och tyngdenergin och känsloenergin. Hvis vi går vidare här så ser vi att alla energier har flyttat in och den innerste har kommit ut. Så beskriver Martinus, ja, men jordklotet, organen, alla är också i kretslopp, i det stora kretslopp. Så det finns andliga jordklot, jordkloten kommer att bli andliga, organen kommer att bli andliga och så vidare, och utan fysiska kroppar. Alla levande varelser går igenom detta kosmiska kretslopp. Och här har vi då djurriket, och det är den mittaste, tjockaste här, det är då bäraren av medveten, vilket tillvaroplan man tillhör. Här är det den orangea, här är det jordklotet, vårt jordklot, fast det är, han har ett, vad det är lite blandat, det tror jag kommer senare här. Bara för lite, för verkligen att se att jordklotet rent faktiskt är på resa runt i samma kretslopp som vi är på kretslopp i. Och förstå, och det, ja, det, han kunde ha gjort ett organ här inne. Han kunde ha gjort ett solsystem där inne. Han kunde ha tecknat in oss egentligen. Det är principen och hur, och egentligen är det den här symbolen som är kopplad in, kan man säga, i omfattningen av, alltså symbol 12, grundenergiernas kombination, i hur mycket fyller varje energi på varje tillvaroplan. Och för att leka lite med sakerna så ska ni se här, magiskt, inte så magiskt. Och visdomsriket, gudomliga värld, salighetsriket, tillbaka där vi startade. Så det Martinus, han önskade han skulle kunna ha gjort det i sin tid, att animera och se den här pulserande av våra grundenergier. Är det några reflektioner här? Det var tyst idag. Och det här, det skrev Martinus ju i förra århundradet, så det är det här århundradet, 21 århundradet han måste mena, och det är en artikel då. I det är på danska. Ja, men det klarar vi. Vi direkt översätter kanske. I nästa århundrade vill stormakterna komma att förlora deras makt, och man vill komma att samlas om att rätta upp världen genom att skapa en internationell folkrätt som förbjuder krig. Man vill komma att ordna det på det viset att hela världen kommer under en gemensam styrelse, så ingen kommer att härska över olja eller andra värden. Man kan inte har det på det viset att några enstaka människor sitter och råder över värdena, för jorden och dens värden tillhör alla människor. Låter det inte lovande? Som indianerna. Indianerna, vad sa du? Ja, men då sa jag så här, man kan väl inte äga luften. Nej. Eller äga jorden lika lite som man kan äga luften. Nej, precis. Precis. Det är ju det som är, och det är det vi inte har förstått än. Varför? För vår djuriska sida, vår girighet, vår rädsla för vår egen överlevnad. Men jag tycker det är intressant när han säger att i nästa århundrade kommer stormakterna att förlora deras makt. Då tror jag att det måste hända ett och annat innan det kommer att ske. Det kommer ju inte att gå stilla för sig. Så det här, det vittnar ju om att för att komma dit där alla stater är underlagt ett förinta nationerna som verkligen har ett rättssystem, så kommer det nog att ta lite tid, eller hur? Vi tar en sista text här innan vi går på paus. För det är ju det här som du refererar till med indianerna också, som Martinus skriver på det här viset.
Hela mänskligheten befinner sig alltså i krig och kamp om jordens materiella tillgångar eller livsförnödenheter som naturen eller gudomen har skänkt människorna. Kosmiskt sett är dessa livsförnödenheter absolut inte avsedda att vara någon människas eller någon människogrupps privat egendom. Men icke desto mindre är alla dessa tillgångar idag beslagtagna som privat egendom. Dels av nationer eller stater, dels av människogrupper, familjer och aktiebolag. Kort sagt, den människogrupp vi känner till under beteckningen kapitalmakten. Och det är ju lite intressant. Och det här det skriver Martinus alltså på 60-talet. Och det är väl än mer utpräglat nu, detta rofferisystem. Så, och det är ju, och det kallar han ju faktiskt en sjukdom på jordklotet också. Det ekonomiska system, det är ett, för jordklotet i dess ofullkomliga form som vi har. Det är en sjukdomssystem, eller det är ett sjukdom. Men det speglar ju återigen oss, alltså som trampar runt här på jorden, för vi är ju också invecklade i detta ekonomiska system. Någon mycket mer än andra förstås. Och det är inte alla som lider av den kapitalmaktssjukdomen, men det finns. Så det är speglingar. Ja, men att det är på det här viset. Och det nya är att vi börjar se det, eller hur? Förstå det, tala om det på ett helt annat vis. Det börjar bli en medvetandegörande process bland människor. Och vi kan börja vara en, ta olika mått och steg. Kanske för att bidra på en positiv sida. Vi kan göra en Greta allihopa. Mer eller mindre som det nu passar oss. Men vi ska ha en paus. Det är, ja. En av de saker som Martinus ju verkligen beskriver, och egentligen ligger det lite i det här också. För det du beskriver, det är ju liksom kampen mellan människan i oss och djuret i oss. Och det är därför Martinus kallar oss dessa sårade flyktingar mellan två riken. Hvor vi befinner oss lite i ett ingenmansland. Ibland vill vi kanske vara lite djuriska. När vi är förälskade till exempel. Är det någon som faller lite in i mer sådana sidor? Men då blir man ju så söt och rar. Ja, så länge det bara. Och gentemot några få kanske. Eller. Men det kan ju också väcka massor av djur igen med att utmanövrera och alla möjliga speciella saker som. Men vad var det jag var på väg till att säga? Jo, vi är i denna. Och det som, vad är det nya? Det mänskliga. Det är faktiskt att tänka större tankar, om man säger så. Det är att kunna skapa lite överblick. Och det var där jag fick associationen. Nämligen bland annat med till exempel Martinus tankar att se det ologiska. En sak är att jag är arg, men ju mer jag förstår att det är en ganska så ologisk tanke, alltså att låta den intellektuella sidan genomströmma känslan, det får det inte alltid till att försvinna, men det kan ge mig ett perspektiv och ge mig redskap till att kanske börja se saker och ting på ett annat sätt. Och börja fråga varför var det jag blev arg och vad var det i mig. En av de saker Martinus ju nämner, det är ju det här med att, och jag känner en som har skrivit en bok om de här sakerna också. Livet i en spegel. Nej. Men detta med att man ska, när man blir arg och frustrerad och så vidare, så ska man lösa det genom att forska i sig själv. Om jag har motsvarande sidor.
Och jag tänker nu när vi pratar om det här med världssituationen och jordklotet nu. Då har jag en förnimmelse av också att situationen utanför oss är en fantastisk projektionsduk för våra frustrationer. Att vi, det är lätt att lägga det ut på alla som gör fel där ute också. Det finns liksom en konsensus att vi får beklaga oss över det ena och det andra. Men egentligen är det ju en träning i att själv göra så gott vi kan hela tiden när det gäller miljö. Och här tror jag det är något av det viktigaste som också ligger här i symbolerna. Och här har vi den här symbolen där Martinus just har beskrivit jordklotets mellantillstånd. Gjorde det också som en sfinxväsen. Där det orangea här ju beskriver det resterande judiska jorden. Och sen allt det mänskliga, allt det gula som ju representerar känsloenergin. Och här har vi då jordklotet i dess färdiga form. Och så kan man säga här har vi oss i vår färdiga form när vi lyckas med detta. Att varje gång vi tycker de andra är dumma mot oss och de kanske hindrar mig att leva ett fritt liv eller vad det nu kan vara. Alltså man kan också ta miljösituationen och den politiska situationen. Man kan höra många upprivna diskussioner idag om hur människor beter sig ute i världen, om det är våra makthavare och så vidare. Och konststycket är, ja, men kan jag själv hålla mig i balans i allt det som sker? Eller är jag med i att göra kortslutningar så att säga i mitt sätt att se på det som händer? Det är det som är vår individuella process som hjälper oss till att komma ut ur sjukdomar så att säga. Så vi bygger upp något positivt, något som inte kortslutar. För all frustration och irritation och allt det här, det är disharmoniska känslor. Nu har vi dem och vi är här på jorden. Det är därför vi går igenom sjukdomar. Det är därför vi går igenom jordklotet i den här fasen. Att vi matchar det på något vis, va? Och ska lära av det. Men uppgiften som jag ser det är att vi just ska bli mer och mer medvetna om vad för sig går i mitt inre. Vad för sig går egentligen i mitt inre. Och det är en stor uppgift alltså. Att varje tanke att vara lite övervakare. Och så länge vi inte är fullkomliga så har vi alltså dessa kvarlevor av det mer djuriska i oss. Men lyckligtvis har vi ju mycket av det mänskliga också. Och det är ju viktigt att poängtera och det kommer senare här också. Men till exempel som jag började med astrofysiken som nu står vid en... Där de står medvetande, forskande och allt möjligt som är mycket positivt runt omkring. Men det mörker som finns, alltså den där freden vi längtar efter, den kommer ju inte att uppstå så länge det finns mörker också. Så kommer det fortfarande vara mörker vissa ställen. Så hur ska vi komma av med mörkret? Det är den stora frågan. Och då skriver Martinus så här från julstjärnan. Det skriver han under andra världskriget 1941. Skriver han i Kosmos en julartikel som är fantastisk i övrigt. Mörkret ska avlägsnas men inte genom mörker. Inte med mörker. Det enda sätt på vilket man verkligen avlägsnar något är genom att låta det utleva sig självt. Mörkret är i sin... sig självt en energivåg, en brand som måste brinna färdigt innan ljuset kan utvecklas helt. I 2000 år har det predikats om kärlek. Det räcker inte. Vi måste fortsätta. Så vi har nog allihopa mer eller mindre som måste transformeras. Och nu vill jag komma in på en analys som jag tycker är mycket intressant. Och Martinus hade den
i artikeln i höstas 2018 nummer 8. Och den heter Vägen förbi skärselden. Och där pratar han nämligen om andliga sjukdomar. Jag hörde nämligen Martinus säga vid några tillfällen, ja men ni är mer kärleksfulla än ni tror. Oj då, det låter väl bra. Tyckte man. Och så ibland så tycker man inte riktigt man kan få syn på det där. Och ibland tycker jag att man utmärkt kan få syn på det. För jag tycker man möter människor så kan de kanske vara lite så där på ytan lite argsinta. Men så känner man dem mer och vet kanske att de gör en massa goda saker och så vidare och så vidare. Så, vad heter det på svenska om vi på danska säger man ska inte skue hunden på hårna? Man ska inte döma hunden efter håren. Säger man så? Ja. Ja. Precis. Bra. Ja. Så ibland kan man missta sig lite. Men det han då kommer in på helt konkret här som jag tyckte var intressant. Det är hur Martinus beskriver. Vi har ju levt i säkert många liv inom ramen av någon eller flera, kanske någon av oss har genom inkarnationen varit inne i flera olika de humana religionerna. Själv har jag en djup känsla av att jag har varit mycket i den kristna traditionen. Det tycker jag känns att det finns med på axlarna eller var det nu sitter. Men kanske också lite i hjärtat. Vem vet? För det Martinus säger, det är där har vi tränat och utvecklat en humanitet. För vi var tvingade liksom. För man skulle ju vara snäll och man skulle vara barmhärtig. För man skulle också hamna i det riktiga stället, rätta stället. Så man var liksom genom press. Och Martinus pratar ju också om kyrkan som den här spänntröjan, vad heter det? Tvångströjan på svenska. Tvångströjan på ett vis för att människorna skulle ha ett räcke som man inte skulle sväva ut alldeles för mycket. Det var regler, 10 Guds 10 bud och så vidare. Och i hela detta, liv efter liv efter liv, fick man höra igen och igen och igen att man skulle vara snäll. Och man var förstås också snäll i en stor utsträckning. Det vill alltså säga, vi har i vårt icke-dagsmedvetande alla gånger, men i vårt nattmedvetande har vi utvecklat talanger för snällhet och godhet. Men när man sen kommer in i den materialistiska fasen. När man säger att det finns ingen Gud, det finns ingen paradis, det finns inget helvete heller. När jag är död så är jag död och allt detta. Och vad händer då? Då har jag inte den här tvångströjan längre. Och då kan allt det där som kanske finns så kommer de sidorna upp. Så här skriver Martinus. Ja, vi skulle till och med kunna säga att merparten av jordmänskligheten faktiskt befinner sig vid början av en period av andliga utsvävningar utan tidigare motsvarighet och därför är inne i en andlig sjukdomsepok av motsvarande dimensioner. Dessa andliga sjukdomar gör dem olyckliga här på det fysiska planet, skapar rädsla för döden och gör dem olyckliga under upplevelsen efter döden. Det är ju ganska häftiga ord han säger här. Va? Och det, men han beskriver ju också att det mörkaste fas i mänsklighetens historia, det är i materialismens tidsålder. Där man inte har en gud att referera till. Där man tror att ja, när jag är död så är jag död och de här sakerna. Och då kanske man glömmer den här godheten. Man har en mycket välutvecklad intelligens som är god till att legitimera sina själviska syften. Så den själviskheten försvinner på vägen. Man tycker att man i sina stora finansbolag gör något mycket bra. Och det gör man också. Alltså det är ju inget som bara är negativt på ett vis. Men det är ett utnyttjande av andra individer också. Kan det vara de nere på botten som inte får skälig betalning för deras pengar och så vidare. Men jag tycker det här det är en intressant fas som är nödvändig. Apropå det här med att tänka
självständigt och nytt och vara medveten om vad vi tänker. Då kan man säga, i de religiösa faserna har vi inte tänkt speciellt självständigt. Vi har varit totalt alltså inne i prästen och vad man skulle tänka. Så den materialistiska fas är en viktig brytpunkt med flockmedvetande också. Sen finns det flockmedvetande, Martinus pratar ju om politiker och affärsmän och så vidare, att man går in i istället då för religionerna. Han kallar ju faktiskt politik för en ny religion. Och det kan ju också vara ett flockmedvetande, eller det är ju det. Men då är det utsvävningarna kan få också börja. Alltså, jag vet inte om alla kunde, ja, nej, det kanske jag inte ska gå in på. Jag tycker i alla fall det är en intressant analys. Och då fortsätter han så här i artikeln. Att de här människorna har förlorat förbindelsen med denna sin tidiga standard och humana talangkärnor i nattmedvetandet. Och är därför idag kallare, mer osympatiska i sitt uppträdande mot medväsendena än de andligt sett innerst inne i verkligheten är. Och så kommer det något intressant. Detta kallare och mer osympatiska uppträdande upprätthålls således endast av yttre, ytliga påverkningar från likasinnade, andligt osunda eller av sjukdom härjade väsen. Alltså där man smittas, man har alltså en standard inne i sig själv som gör att man smittas av det som är runt omkring. Ett exempel vill jag ta från Danmark som jag tycker, jag vet inte riktigt hur det låter. I Danmark är man mycket bramfri. Vet ni vad det betyder? Rätt fram. Rätt fram, ja. Rätt fram. Och i de politiska kretsarna, när man då är det okej att säga till exempel, ja men är det okej att invandrarfamiljernas barn som är i ett speciellt läge, att de inte har det lika bra som de danska barnen? Det är som det här moraliska förfallet, va? Som alla har, och det är därför man smittar varann. I kampen för röster, alltså maktkampen, där vi har mörkret i oss. Så länge vi har mörkret och själviskheten och maktlängtan kvar, så kan vi bli infekterade av det här. Och sen använda vår intelligens till att legitimera en massa olika uttalanden och tankar. Och det är nödvändigt att vi som samhälle ska igenom de här sakerna. Därför det också bringar upp att vara en måste tänka själv. Vad är rätt och hur gör jag? Och hur kan jag agera på ett förnuftigt sätt i detta? Jag kommer att tänka på vad Sören, han har fått ett litet dilemma här. För i Danmark är det nämligen så. Han söker dubbelt medborgarskap, också dansk medborgarskap. Och i Danmark är det alltså så, jag trodde de gick ifrån det här, med, ni har väl hört om handtrycket. Att man ska trycka borgmästaren i handen, också kvinnor, muslimska kvinnor som inte får trycka en man i handen. Men för att få dansk medborgarskap står det idag i lagtexten att man ska trycka handflata mot handflata utan handske. Så nu är frågan om Sören går med på detta och vill trycka borgmästaren i handen. Nu är det lyckligtvis, tycker vi säkert, att det är några borgmästare som säger det. Alltså det går inte jag med på. Och det kändes inget bra att läsa det i det papper som Sören fick. Att det ska vara så. Va? Men jag upplever att det är ett led i detta. Faktiskt den här andliga sjukdomen. Att det lägsta i oss ska fram. Men det lägsta i oss ska fram. Det är det. Det är det vi hela tiden måste se. Den positiva sidan. Det lägsta i oss ska fram. Och det är sådana tider vi lever i. För det är mörkret som ska utlevas. Och så blir det bra. På den långa banan blir det bra. Och
det är lite stora, långa perspektiv. Och det kan, men det är här, att ha de här, tänka de stora tankarna. För när vi tänker i våra små problemtankar, då är det mycket lokalt och då lyfter det inte riktigt. Och börja se logiken i det hela och varför och så vidare. Och bönen förstås också. Bön, bön, bön. Men ja, bra. Jag minns att när jag läste det där, när det kom i Kosmos, där, så blev jag lite förskräckt nästan. Eller det var ju som en ny aspekt som, och jag hade svårt att tänka, men vad exempel på det? Mm. Och du har ju nämnt några, men som jag ser hela den här liksom, att det nationalistiska kommer fram och att nationalismen är ett bra exempel, tycker jag. Tänkandet som går ända ut i så långt det någonsin kan. Och att det här att kontrasterna blir större. Just. Och att det att mellan mörkret och ljuset. Ja. Det är det, och som säkert får oss till också att reflektera lite djupare. Om alla är kristna och alla i socknet är kristna och så vidare. Nu har vi hela paletten, så att säga. Ja, det är många saker i det. Och man kan hämta exempel från svensk massmedia också på någon som ser vad som händer. Vi står helt enkelt inför en moralkollaps som nationella skatteregler aldrig varit utformade att bekämpa. Och det är alltså en svensk. Jag vet inte om han är känd. Han är känd, bra. Men jag såg det på SVTs hemsida 19 oktober. Och nu säger vi inte längre bara Danske Bank. Nu säger vi också Swedbank. Swedbank, ja. Så det finns ju mycket bra exempel på det här. Ja. Och vad skrev Martinus i 47 i den artikel vi har pratat om många gånger, Lasse och jag och andra? Minns du Lasse på 70-talet? Ja, där vi nästan inte trodde att Martinus hade rätt när han skrev så här till exempel. I 47 alltså. Diktaturprincipens kvävande bläckfiskarmar med sina sugskålar omslingar i detta ögonblick alla stater och individer utan att man i verkligheten vill göra denna sanning klar för sig. Är det inte intressant? Vi andra hade inte fattat den här kapitaldiktaturen som han nämner. Han nämner ordet kapitaldiktatur i Livets bok 4 i 1946-47, skriver han där också. Och jag har säkert läst det många gånger utan riktigt, men Olof hade nog sett det. från början. Men det är ju intressant att det har kommit smygande. Vi har trott att finansinstituten var bra ställen att ha sina pengar och så vidare. Och det har det väl varit också. Det har varit nödvändigt på vägen. Är det andra kommentarer till det här? I Bibeln står ju också, där stod det i texten för att hjärtarna kallnar, eller det är så det står i Bibeln. Också de sista tiderna faktiskt. Om du tittar på bankväsendet, om du vill låna x antal miljoner du ska köpa en villa, så om du blir godkänd av banken så knappar de in det. Och det är ju bara siffror på en datorskärm. Och sen ska de dessutom på de pengar som inte finns. Ha räntor. Det är ju ganska... Det är ju ganska bra uträknat. Eller hur? Men det är ju ganska förmatt. Och vi har inte, utan att man riktigt har förstått det. Men nu börjar vi förstå det. Nu kommer det dokumentär. Nu kommer det Swimming with Sharks och olika böcker. Simma med hajar heter den väl på svenska. Löjendik eller vad det han heter, en holländare som har forskat i allt det där. Hur det är. Men det är som det är. Se, alltså, hur kan vi bli vän med verkligheten? att det är som det är. Att inte tappa livsmodet över att det är som det är.
Men att vi ska leva precis här och nu i den här tiden och lära av just det som händer utan att tappa fotfästet. Men det är klart, vad är det som speglas mest i oss? Det är ju faktiskt våra liknande sidor. Det är det som också kan komma upp faktiskt. Om man verkligen tittar efter. Och det stora området, apropå Greta, så tycker jag ett område där hon har varit mycket bra. Och som Martinus. För det vi måste ha fram, det är ju en moralisk, etisk aspekt i det hela. Det är det som ska vara ledtråden. Och till de här symbolerna och riktigt många ställen, då pratar Martinus ju om hur mycket av karman som kommer in över många nationer. Det handlar om vårt förhållande till djuren. Så den här texten måste med igen och igen och igen. Så länge, det var också på danska. Så länge mänskligheten slaktar och äter djuren vill mänskligheten omöjligt kunna bli klara med upplevelsen av lidanden, domedag eller ragnarök. Krigens dödsfackel vill då fortsätta att flamma över jordens mänsklighet. Jag tycker det är en oerhört stark text här. Och Martinus går ju i djupet med det många ställen. Men då måste man ju glädjas över det som händer nu. Måste man inte det? Det är ju verkligen en hype när det gäller att tänka. Och där kan man säga, här ser man ju hur försynen jobbar. När vi har de här klimatproblemen och miljöproblemen. Så handlar det om många olika saker. Men med kommer vårt förhållande till djuren som en mycket, tror jag, mycket viktig del av det hela. Att försynen sätter fokus på. Och vi kommer att uppleva smärta och lidande. Och vad är nu definitionen? Varför ska vi lida? Alla former av smärta och lidande är som en klocka som ringer när väsnet håller på att komma på avvägar. Och denna klocka ska föra det tillbaka till nästa kärleken och livsmodet. Det är riktigt att människors lidande kan vara mycket stora. Så stora att de sedda i ett lokalt perspektiv ser orättvisa och meningslösa ut. Men människornas överträdelse av livslagarna är också tidvis mycket stora. Och verkningarna står i proportion till orsakerna. Och där tänker jag inte minst på sliden innan med människornas förhållande till djuren. Det är ett stort område som spelar en mycket stor roll. Men se, vi är ju inte själva om att klara allt det här. Vi har varann och vi har världsåterlösningsprincipen. Och här är en tyvärr gammal, inte så bra bild. Men jag hoppas ni kan se att det är Martinus som är på besök i Egypten. Keopspyramiden och Sfinxen. Och jag tycker egentligen att det här är en... det är en historisk bild, men jag tror jag ska läsa texten först. Och världsåterlösningsprincipen, det är ju det hjälpprincip som föräldrar inför barn och de kloka hjälper de mindre kloka och så vidare. Som finns, som är ett universellt princip. Och då säger han så här, denna väldiga födelse av denna gudomliga princip, alltså världsåterlösningsprincipen, började för cirka 90 000 år sedan, då mänskligheten befruktades av några stora väsen som inkarnerade på jorden. De nedlade också grundprinciperna för hela den materiella vetenskapen i pyramiderna i Egypten. Det ska jag inte komma in på.
Men det var en födelse då de första mänskliga tillstånden föddes. På den tiden var människorna ett slags djurmänniskor. Men några var ändå så mogna att man kunde börja inverka på dem så att humaniteten kunde växa fram. Alltså, så länge sedan var det att människor på jorden kunde börja ta lärdom så att säga. Börja bli befruktade med kunskap. Så här börjar världsåterlösningsprincipen på jorden. Och några stora människor är då frågan var de så stora eller var de stora i anden. Det beskriver historien inte. Men Martinus har ju vid andra tillfällen berättat om att pyramiderna är så här gamla. Det kommer det säkert att bli diskuterat och tvistat om in i framtiden. Men han beskriver just att då var jorden i en vändpunkt. Alltså då startar en lång process. Det är ungefär som dagis. Då börjar en lång process från dagis upp till färdigt universitetsexamen. Så kan man säga, här har vi processen för jordmänskligheten som börjar i dagis och slutar som riktiga människor. Och på vägen kommer det in olika impulser. Och här i pyramiderna, där ligger hela ritningen på något vis. Upplever jag det Martinus säger. Han har ju faktiskt sagt att en dag vill man finna bekräftelse på hans analyser i pyramiderna också. Det är ju lite spännande, eller hur? Det längtar vi efter att se på vilket sätt det är. Är det huvudsymbolen som ligger där inne? Jag tror inte det, men vi får se vad det blir och om det blir. Det som jag också tycker det här det är lite historisk bild. För där har vi pyramiderna i bakgrunden. Och så har vi Martinus i förgrunden. För han beskriver, här har vi den första världsåterlösningen, säger han. Och om han har rätt i sin beskrivning av sin egen mission. Så är det ju egentligen att lägga sista biten. Genom att ge oss kunskapen. Så vi kan vandra själv sista biten. Det tycker jag är lite häftigt. Det han ju beskriver det är att pyramiderna blev byggt med psykisk kraft. Så de här stora människorna hade psykiska förmågor. Och det var kanske ett kosmiskt glimt för jordklotet. Kanske jordklotets första kosmiska glimt. Alltså jag vet inte, det är en spekulation. Men det var ju en impuls att dessa, alltså en medvetande, om det var en ljus, om vi tänker så här. En ljusimpuls i jordklotets medvetande. Den bärs av någonting. Kanske en inkarnation av de här högstående individerna som kan skapa pyramiderna. Och sen beskriver Martinus, det har varit andra högkulturer som ju också har representerat. Han nämner Atlantis, jag minns inte om han nämner Lemurien. Nämner han också Lemurien, ja. Utan att gå överhuvudtaget i detalj. Men det är ju också input i jordklotets medvetande som har resulterat i hjärnceller på jorden. Alltså vi är ju jordklotets hjärnsubstans, skriver han, fysiska hjärnsubstans så att säga. Att så vid jordklotets ljusupplevelse så händer det någonting ute fysiskt också på jordklotet. Och sen ju också själva Kristi korsfästelse var ju en oerhört, vad jag förstår, stark kosmisk glimt för jordklotet. När denna, ska vi säga, upphöjda alltså kärleksmedvetandet föddes på jorden faktiskt. Så det är intressanta perspektiv som Martinus här drar fram. Och det är ju inte annorlunda än det händer något i våra kroppar när vi blir inspirerade av Martinus eller folk där någon som kanske har haft andliga upplevelser eller kosmiska glimt. Eller vi får den här kunskapen som Martinus ger oss.
det blir en inkarnation av högre individer i vårt medvetande rent faktiskt, i våra elektriska andliga kroppar. Hvis vi tänker på symbol 6 där nere. Och det är det som händer, kan man säga, på jordklotet också. Och det som ska hända nu, det är ju att vi ska låta, genom att vi tänker mer intuitivt och med de stora banorna, så bjuder vi in andliga varelser i vårt andliga struktur. Så det är den process vi är i. Vi ska höja oss. Instinktsenergin, det som vi ser på grundenergiernas kombination, är ju att vi är mindre tyngd och mindre instinkt. Som det är levande varelse i vårt medvetande som bär, är bärare av. Och genom att vi sysselsätter oss med intuitiva tankar, humana tankar, logiska tankar, storkursen. Om du ger mig den i handen, den är bara så härlig. Jag såg du hade den liggande där. Ja, så jag är mycket förtjust i den här boken. Jag gissar att många av er kanske har läst den redan. I den här boken, hur många gånger skriver Martinus logik? Ordet logik eller logisk? Ja. Det är nämligen det. Jag menar det är 253 eller någonting. Det är ganska lätt att söka om man har den i en elektronisk utgåva. Hur många, och så kommer man tänka, men pratar han inte mer om kärlek? Hur många gånger skriver han kärlek? 149 gånger. Alltså, kärleken är viktig. Men det han, och kärleken säger han ibland är viktigast av allt. Men det han försöker göra här, det är att göra oss det logiskt begripligt. Att vi är eviga, att det finns en mening med allt. Att jordklotet är levande och inte kommer att gå under. Och så vidare och så vidare. Att den struktur vi har i vår organism, den är logisk och så vidare. Där måste finnas medvetande bakom. Så hans sätt att försöka för oss att förstå de kosmiska lagarna, det är via logiken ganska mycket här. I alla fall. Och sen får man 77 symboler. För vad kostar den i Sverige? Är det inte 280 kronor? Oj! Det är ju en ren gåva. Ja. Ja. Inga fler trailers på, inga fler reklaminslag. Han skriver vidare så här. Och det är från symbolbok 3. Genom denna försyn. Alltså, det är ju planerat från andlig sida. Hela mänsklighetens utveckling. Där finns ett försyn. Och genom denna försyn styr och leder gudomen som nämnt hela mänsklighetens utveckling. Hela dess omskapelse från djur till människa. Det är dessa väsens kosmiska eller andliga medarbetare som är att beteckna som änglar. Så där finns massor med änglar här inne just nu. Det är inte bara vi som är synliga. Han skriver också så här. Det finns alltså ingenting som helst på det fysiska planet som inte är underkastat en andlig försyns vaksamhet. Och varigenom Gud är med i varenda existerande levande väsens dagliga liv och öde. Såväl i mörkret som i ljuset. Det här tycker jag är ganska bra att veta. Nu när det är våldsamma tider, om det kommer att bli än mer våldsamt i världen. Det är alltså ingen som är ensam överlämnat till åt sig själv egentligen. Den andliga värld finns där. Även om vi inte känner det och vi inte tror de är det, så är de där. Gud är närvarande överallt. Gud medvetande genomströmmar precis allt. Så, och det är ju den stora potentialen som ligger och väntar på oss. Att vi utvecklar förmågan till att känna detta. Genom bönen. Men det finns också en annan sak som han nämner som något mycket positivt. Martinus kommer ju hela tiden med goda idéer till oss egentligen. Neutralitet.
Vi lever i en kultur där människor nästan avkräver en, tycker du si eller så? Är du för det eller det? Och då är frågan om vi låter oss smittas med det. Och gå på det att jag ska välja sida i alla möjliga konflikter. Ja, vi behöver inte välja sida i någonting. Vi får själv ta beslutningar när det gäller vårt eget område. Där var vi är delaktiga. Men vem de ska rösta på i USA eller andra ställen, eller det har jag inte med att göra. Det är inte mitt område. Det väcker bara oro och disharmoni att gå in och tycka till en massa. Speciellt när vi tycker till negativt. Så därför så skriver Martinus så här. Den enskilda människan är inte beroende av det samlade samhällets växt. Det är också viktigt att veta. Det ligger i den enskilda människans hand att befria sig från den kamp som rasar runt omkring henne. Alltså Guds hand är mycket rymlig, säger man det? Vi kan lägga oerhört mycket över i Guds hand och koncentrera oss på det vi måste koncentrera oss på. Där var vi har olika åtaganden och så vidare, gått in i relationer och vad det nu måste vara. Men allt det andra, det betyder inte att jag inte bryr mig eller inte vet vad som händer. Men jag behöver inte ta ställning för eller emot. För tar jag ställning för så tar jag också i ställning mot. Tar jag ställning mot så så det blir obalans. Va? Så är jag med i en konflikt. Det var Moder Teresa som en gång sa det när någon ville hon skulle skriva under på mot atomkraft eller atomvapen. Och då sa hon, jag tar inte del i konflikter. Ja, jag tror det var hon. Ja. Det kommer nämligen mer. Tack för att du är uppmärksam. Om ni skapar neutralitet i er egen inre värld och med hjälp av er vilja uppöver i att se tingen i ett opartiskt ljus, kommer ert sinne att bli långt mer harmoniskt än som kanske nu är fallet. Återigen är det från krigets tid, va? Jag har lust till att nämna min kära pappa, min salig pappa som dog i 2003. När han var kring 30 år, han föddes 11, det vill säga när han är drygt 30 år så var det krig i Danmark. Och då var han kom senare i kontakt med Martinus när han var drygt 41-42 så kom han i kontakt med Martinus. Ska vi se här. Ja, hur som har varit, jag menar det här, det var innan han kom i kontakt. Min pappa, han skrev alltid en massa. Så skrev han en text, för Danmark var ju besatt av tyska soldater. Nu gick det ju ganska fredligt till på långt de flesta ställen i Danmark. Så många danskar levde, och det gjorde mina föräldrar också, min svenska mamma som hade flyttat till Danmark. De levde ganska fredligt. De hade såna här kuponger med kaffe och smör, vad det nu var. Men bortsett från det så levde man ju faktiskt sina vanliga liv. Då skrev min pappa, och då kan jag känna mig helt rörd över min kära humana pappa. Han skrev, danskarna ska behandla de tyska soldaterna med vänlighet, eller behandla dem ordentligt. För alla dessa unga män vet inte vad de har skickats ut till. Det tycker jag var mycket vackert. Men han var en mycket vacker man, min pappa, på många sätt. Ja. Och det var, och jag upplevde mycket nämligen, där har jag inspirerats av min pappa. Men jag upplever inte att jag kan leva upp till det på samma sätt. För han var faktiskt inte fördömande. Han lyckades ofta kunna se människor och låta dem vara som de var. Och det ligger oerhört mycket kraft vi kan spara i att träna detta.
I övrigt, om man vill ha tips från Martinus, så den här julstjärnan, det är ett av artiklarna som är mest späckat med goda råd, praktiska råd faktiskt. Ja, klockan går. Frågan är om det inte snart är dags för en paus igen. Är det här också från ljus? Ja, titta, här kommer ett sista innan pausen. Man måste öva sig i att vara öppen från julstjärnan också, menar jag här. Man måste öva sig att vara öppen mot sin omgivning. Och man måste lära sig förstå att ingen kan vara annorlunda än han eller hon är för ögonblicket. Kan vi kasta en blick ut i världen och titta på olika förgrundsfigurer? Världen är vid varje tid absolut fullkomlig i förhållande till den mänsklighet som lever i den. Det kan också vara en ganska bra tanke att träna när man blir förtvivlad över situationerna. Men den blir annorlunda i framtiden på samma sätt som vi själva blir annorlunda. Ja, vi tar en paus till. Innan vi går vidare, är det några frågor som har dykt upp i pausen vi ska ta upp? Eller reflektioner? Ja, Anita? Jag tänkte på balkongen, apropå det här att man bara ska syssla med sin värld. Balansgången då mellan att man inte bryr sig, borde ha brytt sig. Min granne som bor, eller en medmänniska som bor 2 mil utanför stan och har det svårt. Är det mitt område eller är det inte? Jo, jag tycker det är mitt område. Ja. Det är väldigt svårt det där. Det är mycket svårt. Det är mycket svårt. Mitt intryck är att de många människor har jättemycket som man gör och försöker göra. Men det, jag ger dig rätt, det är jättesvårt. Det är jättelätt att överrationalisera och säga att det inte är mitt område. Ja. För det, man kan ju säga att det är ju lite det där ligger i det den andliga sjukdomen som härjar på ett vis. Det kan bli frestat då att bara säga, ja. Man är kanske trött, ja men det är inte mitt område. Mm. Men det här, det är ju där vi står var och en och får välja våra egna liv och jag vet att vi får hela tiden lärdomar. Ja, vi skördar ju konsekvenserna av allt vad vi gör. Både kanske själva bli utelämnade och förbisedda när vi behöver en handsräkning kanske. Eller. Men vi kommer också lära oss, de flesta av oss som vi ska berätta för varann, när vi mår gott. När mår vi gott och när mår vi som bäst nästan? Det är när vi kan hjälpa andra. När vi hjälper hon som är 2 mil utanför stan. Även om jag gjorde det. Jag minns jag hade en gammal farmor. Bestemor. Och ibland så men sen när man kom upp på cykeln och kom iväg så kändes det bra. Och de där erfarenheterna får vi ju hela tiden. Igen och igen och igen. Det kan till och med föra en ut ur ångest ibland. Att komma ur sig själv. Att gå ut och göra något. Men ibland så är ångesten så förlamande så man inte klarar det heller. Va? Men det är faktiskt en mycket bra medicin. Att komma ur sin egen lilla värld. Som det ofta är. Inte alltid. Men, så det, men alla de här sakerna är lättare sagt än gjort. Det är inte så lätt att ro på. Men det är bra att tänka på tycker jag. För min upplevelse är att jag känner jag själv. Alltså jag får stänga. Alltså, jag kan inte göra så mycket vid barnadödligheten i någonstans. Jemen just nu. Och då blir jag inte en lyckliga människa av att ta jättemycket del av. Jag vet ungefär vad som för sig går. Men om jag skulle ta mycket in och sitta och förfasas över det, den tid jag ägnar och det skulle jag bättre kunna
ägna åt något annat och låta den saken ligga i Guds hand och andra som gör det. Och sen komma ihåg att inte förfasas över att andra inte gör något, att FN och bla bla bla. För vad var det vi just läste? Det är så fullkomligt som det kan vara just nu. Det är inte alls bra nog. Men det som blir bra nog, det är när jag själv tar små dagliga små självövervinnelser. Står det i stycke 163 eller 199 i Livets bok 1. Det är det som är vårt projekt. Dagliga små självövervinnelser i att tänka klarare, bättre, göra bara lite bättre för mikrokosmos, för grannen, för och få lite mer styr på mina tankar. Det är ett jätteprojekt vi har. Det är ett jättestort projekt. Det är faktiskt nytt, det här med att ändra sitt medvetande på riktigt. Alltså, de har ju suttit och mediterat hur länge som helst där borta i östen. Och det är förstås en träning i det, kan man säga, egentligen. Men det är också mycket konkret att hitta det här lugnet, om man nu får säga gemensam nämnare med meditationen. Det är väl lugn, skapa lugn. För det är först i lugnet jag kan tänka de högre tankarna. Så om man gör det i meditationsform eller böneform eller hur vi gör det. Men lugnet, det är känsloenergin som skapar, i motsättning till tyngdenergin, skapar lugn och ro. Det behöver vi. Så jag har jätteprojekt med att all inre stress. Är det någon som känner sig stressad inuti ibland? Allt det där måste, alla de där sakerna som man tycker man borde, och man borde få gjort det innan ikväll. Och så kommer man till kvällen och så fick man bara gjort hälften. Eller inte ens hälften. Och hur tacklar man det? Blir man arg på sig själv och så vidare? Vad hjälper det? Ingenting. Ta en sak i sänder. Och allt det här, det är så himla lätt att stå här och säga. Men det är när vi verkligen sätter oss för, nu måste jag göra något. Jag kan börja i något litet hörn med de här projekten. Men det är många projekt kvar. Ja. Var det andra reflektioner? Man får tänka, vad bra, du har något att göra imorgon också. Ja! Super! Ja, men det är ju det. Det är ju det. Man får försöka skala av också. Ja, absolut. Och det, och det, och det upplever jag, att skala av det här med att lägga saker och ting i Guds hand. Det är något som fungerar för mig i alla fall ibland. När det är något som kör runt för mycket. Och speciellt om det är något jag inte kan rå på. Och lita på, som vi hade en text. Försynen är med överallt. Och se till att inget går snett. Inget går riktigt snett. Så det man inte klarar själv, det gör försynen? Eller någon, ja, annan. Och det betyder inte att saker och ting blir perfekt. Att jag kommer ut ur alla mina lidande. Men det blir perfekt så som det ska bli. Till exempel en text som jag har haft med flera andra gånger, så den hade jag inte med idag. Att det finns Kristuskrafter från, på andligt sida, som ser till att atomvapen, står där kraften, det kommer jag inte ihåg, men alltså inte kommer att eskalera, vad det nu står. Vilket inte betyder att det inte kommer att falla kanske en bomb. Eller två. Men det kommer inte att hända mer än det måste hända för att vi kommer till insikt om att det är ingen bra idé. Det är faktiskt mycket dålig idé. Där säger Martinus ju att det är verkligen att gripa in i jordklotets innerste livskraft. Att börja söndra atomkärnorna. Och vi har inte lärt läxan, vilket betyder att det finns kanske några lektioner kvar på det området. Tyvärr. Men det går, alltså precis som allt möjligt annat, det går inte att predika fram. Eller läsa sig till det.
Det är dagliga små övervinnelse, självövervinnelse står det i den svenska bok. Danska står det bara övervinnelse. Jag tycker det är jättebra. Det är liksom lite mer kraft i den svenska självövervinnelse. Det är nog inte du, Lisbeth, men jag vet om du har registrerat det. Har du tänkt på det? Vi har vår primära översättare här. Ett nöje. Okej. Den nya världskulturen, som försynen också ligger bakom, att allt det positiva också har medvind i dessa tider, får man egentligen säga också. Och det är lite roligt. Och så står det, framöver världen går en ljusimpuls större än någonsin tidigare i jordens historia. Den strålar med väldig kraft från Vintergatans centrum. Denna energivåg från Vintergatans centrum innebär all den kraft som leder människorna fram till upplevelsen av det riktiga människoriket. Det är häftigt. På ett sätt kan man jämföra det med den kraft som vi får av Martinus andliga vetenskap. Det är också en ljusimpuls som rent påtagligt gör någonting med oss. Jo mer förstås vi sysslar med det, jag tror inte det finns någon högre intuitiv kraft på jorden än symbolerna, än dessa texter. Det gör någonting med oss när vi jobbar med det. Det gör riktigt mycket. Har ni inte märkt det? Är det inte någon som använder tricket när man är ledsen? Så tar man en kosmostidning och läser en artikel. Ja, det gör någonting med oss. Det lyfter vårt medvetande. Om vi har varit ledsna och upptagen av någonting som är jobbigt, så läser vi. Så kommer våra vibrationer högre upp. Och så blir man trött. Ja, och så sover man gott i bästa fall. Det är jättebra sovpiller att komma in i den andliga världen. För då har jag redan flyttat mig. Då behöver omklädningsrummet mellan dagen och natten inte vara så stort innan jag kommer i den andliga världen. Alltså det är fantastiskt. Och bönen, beskriver Martinus ju också, är en jättebra väg in i bön, in i natten. Och göra upp med dagen, reda ut vad kunde jag göra annorlunda och så vidare. Ja. Och jag tycker också det är viktigt att förstå att det är rent konkret det vi gör när vi läser Martinus. Vad är det som händer? Ja, så säger vi, det är energier. Ja, men var kommer de där energierna ifrån? Det är levande väsen, andliga väsen som inkarnerar i vår andliga medvetande, i vår känslokropp, i vår intuitionskropp, i vår intelligenskropp. Så det är deras medvetande som bygger, precis som vi är med till att bygga upp jordklotets hjärnorgan, så är dessa varelser i min hjärna, de ger jag inträde när jag börjar syssla med högre tankar. Alla energier, det är inget bara som fladdrar runt. Alla energier kommer från levande väsen. All energi är elektrisk kraft från levande väsen. Ställen där det är bra atmosfär. Nu är det ju härligt här. Alla ni sitter här och kosmologin och det hela. Men det är era medvetande, er andliga struktur som vi tillsammans skapar här. Det är denna världsimpuls som är orsak till att det nu är krig. Julstjärnan igen, 41, under andra världskrig. När en sådan impuls träder i funktion utlöser den en enorm rörelse. De olika tankearterna sätts mot varandra. Just så är det på jorden idag. Av detta följer krig.
Men i sin djupaste analys är krig blott forcerad utveckling med syftet att medföra ett uppklarnande. Alltså att tänka annorlunda, komma till insikten, det är inte med vapen vi skapar fred och så vidare och så vidare. Det är riktigt att det kommer fler krig, men det behöver inte beröra oss. Kriget är ju inte för dem som arbetar mot kriget. De som inte vill krig och inte vill skapa krig, de kan kriget inte drabba. Vi kan visserligen drabbas av vanliga materiella företeelser som restriktioner och liknande. Men kriget blir inte särskilt svårt här i våra trakter eller Skandinavien kan jag säga. Det blir inte där som kriget kommer att rasa. Någonstans måste ju den nya kulturen bevaras tills mänskligheten blir mottaglig för den. Och den kommer att bli mer utbredd. Och den kommer att bli mer utbredd, ja. Ja, då kan vi ju välja att lita på Martinus, hoppas på det. Vi får vänta och se helt enkelt. Så kan man tänka, ja men hur är det nu med Sverige med alla vapenexport? Och hur är det med Danmark med all svinexport? Vad är det? Det är extrema tal i Danmark. En del går väl till Sverige också. Men är det alltså över 30 miljoner? Varav en massa smågrisar de skickas på transport till och ska födas upp andra ställen ute i landet. Alltså det är så kan man tänka, ja, men hur kan Danmark gå fri? Har det ökat nyligen då? Eller? Ja, det har ökat de senaste åren. Så vitt jag vet. Ja, men vi får se. Men det handlar återigen om energinivåer, eller vad ska man säga, vibrationer. Vad man drabbas av och vad man inte drabbas av och så vidare. Men vad man kan drabbas av antibiotika. Vad kommer det få för konsekvenser? Det behöver inte vara ett krig utan man kan ju skjuta med genom det. Sjukdom. I och med att man, alltså du menar till svinen använder de så mycket antibiotika. Ja, ja precis. Det blir resistent. Precis. Ja. Sjukdomar. Mycket möjligt. Det är ju tänkvärt i det hela taget att vad ska jag säga, forskningen, de är ju genialiska med forskning inom sjukdomar och så. Och de bara blir bättre och bättre på en massa saker. Och man får lov att ligga kortare och kortare tid på sjukhus, så är det inte så. Men, och de får bygga fler och fler, nu blir det fler människor också. Men jag tror proportionellt sett så är det inte färre sjuka. Och här, Martinus har ju en artikel, vad är det för en? Primitivitet och övertro, är det inte det? Där han pratar om att så länge, återigen köttätandet, så länge köttätandet finns så tar han en metafor. Då är det som om att man kapar ett huvud på en drake, alltså genom att försöka bota med mediciner och så vidare. Men draken låter bara fler huvuden växa ut hela tiden. Så det är en omöjlighet att komma sjukdomarna till livs så länge köttätandet för sig går. Men se, det händer ju också något. Det är också en ny världskultur på gång på det här området, eller hur? När läkare kan säga till en magcancersjuk patient att de ska sluta med att äta rött kött. Så det är ju morgonljus, gryning. Det är så otroligt många unga människor som bara helt spontant vägrar att äta kött. Ja. Härligt. Det är underbart. Ja. Och så kan man säga apropå vårt medvetande. Många av dem som äter kött, och Martinus har full respekt för alla som äter kött. Det är ju, ja, men det är ett vanemedvetande. Det är ett vanemedvetande. Där man egentligen bara fortsätter vanan. Apropå vad vi är lite omedvetna. Vad är det och vad har det för konsekvenser och så vidare. Och det är så vi alla beter oss på många olika områden. Vi kör i gamla hjulspår. Tills någon puttar oss ut.
Ja. Slutfacit i varje högre själslig kris pratar Martinus om i ett långt stycke, stycke 667 i Livets bok 3. Där går han igenom vad skulle hända om jordklotets axellutning skulle återfå sin rätta balans. Och det han konkluderar där, det är att det skulle inte vara möjligt, i alla fall inte drastiskt, om det sker över en miljon år eller vad vet jag. Men det kan inte ske drastiskt så att säga. Och han, om det också det han nämner att den nog har kommit för nära en annan klot, att det är därför den har fått den här invaliditet som det ju egentligen är. Men att jordklotet kan bli kosmisk medveten med sin invaliditet. Man kan också föreställa sig att vi kan bli kosmisk medvetna även om vi har ett brutet ben eller halta eller enarmad eller något annat med en invaliditet. Och det han då i slutet på det här långa stycket säger, det är vad som händer i varje väsens i slutfasen av utvecklingen till att bli riktig människa. Jorden ska bli en riktig människojord så att säga. Och vi ska bli riktiga människor. Då säger han så här om jordklotet. Genom sin kris och sin uppgörelse med sig självt blir alltså jordjaget i stånd att lära känna och erkänna sitt medvetande tillstånd så som mindre fullkomligt. Och i kraft av denna kunskap och detta erkännande blir det i stånd att döma sig självt till skapandet av en för dess mikroväsen lyckligare, fullkomligare och därför kärleksfullare framtida tillvaro. Principen är det den process vi också ska igenom. Och när jag till exempel försöker jobba på att jorden ska bli ett renare ställe på olika sätt och vis. Till exempel med maten, men också kanske låta bli att stressa. Alltså behandla mina, när jag stressar, då mår mina mikroväsen ju inte så bra. Om hjärtat kommer för högt upp i puls för länge och alla de här sakerna. Då är jag med till att göra jorden till ett bättre ställe också. Då skördar jag också. Om jag skapar, som jag var inne på tidigare, bättre förhållande för min mikroväsen, så kommer jag skörda bättre förhållande från jorden också. Det är ju ingen tillfällighet att vi är födda här och inte i en flyktingläger i Sudan. Det är i Sudan där är den här jätte enorma flyktingläger. Ni får jättegärna komma in med reflektioner. Hur har Martinus pratat om jordens axellutning? Ja, det gör han i det här stycket. Det är ett av de ställen han gör det mest. Men han säger, och säger han inte också där, det är på grund av, är det där han säger att det är på grund av att jordklotet på ett tidpunkt i sin långa 4,5 miljard långa evolution kom för nära en annan himlakropp på något vis. Så det blev den här obalansen. Men att den inte behöver komma tillbaka. Martinus beskriver ju att jordklotet kommer att få sitt kosmiska medvetande inom det vi räknar som 3000 år. Men egentligen är jordklotet långt inne i själva processen att bli kosmisk medveten. Men för oss då kommer det att ta cirka 3000 år. Det vill säga 500 år för de som är förtruppen och 3000 år för de som är baktruppen. Så att säga. Och inom den tidsrum kommer det definitivt inte att hända. Därför att det skulle vara alldeles för drastiska saker som händer på jordklot. Men han pratar om att det kommer. Och det vet jag inte om. Det upplever jag inte. Och därför ni som har läst på rätta. Att han pratar ju om att det kommer att vara ändringar på jordklotet om den här klimatförändringen som är igång nu har med det att göra. Där han säger att till exempel öknarna ska odlas upp och urskogarna ska inte vara urskogar men det ska vara människovänliga ställen där man kan njuta
naturen och så vidare. Och det ska bli färre, han har väl sagt att det kommer säkert att komma en del naturkatastrofer, men i min längre framtid ska det inte komma det när jordklotet har blivit klar med sin medvetande utveckling. Och till exempel rovdjuren ska utdö. Och jag tror att här i våra områden kommer det att bli lite varmare faktiskt. Är det inte så vi har förstått, Martinus? Vem har gått djupt i det? Lasse? Ja. Ja. Så, ja, Lasse han är igång. Han kan snart läsa högt från 600. Stora kursen igen. För vad är det vi ska... Vad är det som är något av det viktiga? Nu är det ju så att många av dem jag har talat med var olyckliga. Och de flesta av dem kunde inte be till Gud. Men då har jag ju alltid försökt få dem att förstå att det bör de göra. Så här har vi det här lite talspråksaktiga från storkursen som gör att den är lättläst. Det var många år där Martinus tog emot på eftermiddagarna människor som hade problem. Så han kunde sitta säkert ett par timmar och prata med de här olyckliga människorna. Och ingen gick ut ur Martinus dörr utan han försökte på alla sätt och vis att övertyga dem om att de skulle be till Gud. Varför? Ja, men därför Gud är med oss hela tiden och vill inget heller än att hjälpa oss. Det är bara oss som inte riktigt har förstått det här. Och vi har inte riktigt förstått språket kanske. Och och det vi ska förstå det är ju att Gud egentligen talar till oss precis hela tiden, eller hur? Det är inte bara när vi ber, det är det som händer varje ögonblick. Det är egentligen en kommunikation. Just nu så går vi runt här, vi tittar på hus och på människor, vi har olika relationer till det. Och vi har liksom inte knäckt koden precis som när barnen ska lära sig läsa. Men plötsligt en dag så lär, aha, de här krummeluverna satt ihop med de krummeluverna och säger, nu kan jag läsa. Och så är det en del barn som jublar att nu kan de läsa. Och det är det vi har till godo, att knäcka koden på vilket sätt är det Gud talar till mig. Och verkligen förstå budskapet bakom att jag mötte den människan och det händer, jag fick den sjukdomen. Och det är bokstäverna i livets tal som vi inte riktigt har knäckt koden på alla gånger. Ibland tycker vi bara att livet jävlas med oss. Men Gud jävlas aldrig. Gud sänder oss olika utmaningar som vi ska överkomma. Och det är inte bara enkelt. Men har jag den inställningen att det är Gud som hjälper mig vidare i min utveckling, att jag har det tufft, det är tydligen därför att Gud ser att jag är mogen till att komma upp i nästa klass. Så kan man också tolka det, eller hur? Har jag ett mycket lugnt liv, då lär jag mig inte lika mycket. Har jag ett tufft liv, lär jag mig mycket. Då kan man också se på det. Så ett lugnt liv är en kvarsittningsklass. Ja, det är ungefär så. Martinus talar ju kvarsittning, ja. Martinus talar ju om viloinkarnationer, men vad han gör det vet jag egentligen inte. Men vi använder det där uttrycket, det bör vi också söka upp. Vad skriver han om viloinkarnation? Men det är klart, och när jag ibland hör människor och de berättar sina liv, jag fattar inte att de kan leva överhuvudtaget och andas och så vidare. Det är vissa liv som är bara så tuffa, eller hur? Och då tror jag Gud ser till att nästa gång så får de lite vila. Så kommer de att födas in i lugna omständigheter och så vidare. Så det är ju, och där har vi kontrast. Kontrastprincipen är universell, finns överallt, i allt, också i det. Okej, han fortsätter här med bönen. Gud är inte blott närvarande i alla synliga väsen. Gud är också närvarande i alla osynliga väsen. Vi är ju omgivna av ännu fler osynliga väsen än vi är omgivna av synliga väsen. Och det är därför som vi ska be. Gud hör med alla dessa psykiska väsen, skyddsänglar som finns omkring oss. Det är nödvändigt.
Hur kan man annars tro att Gud skulle överlåta hela denna värld till icke-färdiga, underutvecklade människor som är i fara var de än går? Tror någon att Gud skulle ha lämnat denna mänsklighet åt sig själv? Alls inte. Det är så många väsen bakom som följer oss överallt där vi går. Det är stora kursen när den är som härligast. Det här talspråket som... Ja. Tror man att Gud är så sinnessvag? Men det är ju inte annorlunda. Alltså, vi släpper ju inte en dagisgrupp med treåringar ut hur som helst. Det är samma princip. Det är föräldraprincipen. Det är världsåterlösningsprincipen. Där det är bara vi som ser till att vi har ett vakande öga på dem. Det borde finnas ett alternativ där man kan växa, höja sitt medvetande utan att behöva gå igenom så... Mycket lidande. Ja. Vet du vad jag brukar göra när den frågan kommer upp? Var det här? Nej. Var det? Nej, men vi får använda... Den här kan jag eventuellt anlägga. Det är bättre men lite längre. Men det här är en pendul. Det Martinus hävdar, det är ju att vi måste ner i mörkret för att komma upp i ljuset. Ja, men inte så många gånger. Nej. Så det du säger det är okej, men inte så mycket. Så vi stoppar där. Vad kommer då att hända här? Nej, inte så mycket mörker. Vi stoppar där. Vad kommer då att hända? Och så till slut så stoppar det hela, va? Om vi vill kapa av mörkret. Alltså, det är tufft. Det är jättetufft. Men Martinus är ju... Och det, man får ju ta och känna efter själv, men... Själv känner jag ju att det finns en logik i detta, att utan mörker inget ljus. Och sen det här med, vi är omedvetna. Jag tycker ju själv, det här press vi får utifrån nu med världens elände. Det har skapat i mig en lite djupare reflektion över mig själv. Och det är inte alltid vackert det jag ser. Om jag får uttrycka det på det viset. Alltså, när jag blir... arg eller frustrerad över att de gör som de gör. Så är det ju. När jag liksom inte vill acceptera att det är så... Alltså, jag har ofta använt... Gud, vad är det primitivt där ute? Och så vad är det primitivt där ute? Men alltså, det är ju... Där pratar jag om mig själv. Att jag är också mer primitiv än jag gärna vill. Vico erkänna. Det stod också här någonstans. Jo, med den högre kris. Att erkänna sin primitivitet. Martinus, den lilla bok Vägen till invigning. Den är ju fantastisk också när det gäller vad är det Martinus skriver om. Vad är det han skriver om oss. Det är vårt högmod som är den sista bastionen kan man säga. Att lära ödmjukhet. Och det handlar mycket om självkännedom. För högmodet, det vill inte erkänna sitt eget högmod. Alltså det är högmodets natur att dölja det för sig själv, så att säga. De mest högmodiga, de har absolut ingen högmod om man frågar dem. Vi ligger väl där och skvalpar någonstans. Vi börjar kunna erkänna lite ibland att och där kom jag kanske med en arrogant kommentar. Eller något annat. Ja. Och så kan man säga att det var rätt åt dem. Ja. Eller något annat. Legitimera det. Och inte kalla det högmod. Eller om man säger okej. Det var nedlåtande. Där ligger en nedlåtande tanke. Känsla bakom. Vad gör jag med den? Kan jag komma åt den? Och inse allas lika värde. Som sagt, det är inte lätt. Vi har några liv på oss. Ha, mer stor kurs, mer bön. Naha, den ska han trycka till innan det kommer en text.
Om vi vill ha något ut av bönen måste vi vara inställda på att det är en kraft med vars hjälp vi kan bli mer och mer inställda på att göra Guds vilja. Ofta är man kanske inte helt klar över vad man kan be om. Vi kan be om att bli klara över Guds vilja. Vi kan be om att vi ska kunna göra det riktiga. Om det är Guds vilja att man ska ha den sjukdomen, det lidandet eller den korsfästelse, ja, då kan man genom bönens kraft få en sådan styrka att man bevarar sitt lyckliga välbefinnande. Större bönhörelse kan inte äga rum. Jag är inte helt säker på att jag själv skulle klara med de här korsfästelserna. Jag skulle nog be, men om jag fick en så stor kraft och styrka utav det att jag kunde bevara mitt välbefinnande. Men jag har mött någon där jag har sett att de har klarat det. Och det har varit mycket inspirerande att se. Som har gått igenom, de två personer jag tänker på, gick båda två igenom cancerförlopp. Och det var aldrig något, den ena mycket smärtfyllt dessutom, men det var aldrig någon klagande över sin situation. Det är ganska imponerande att se. Ja. Så bön. Är det något Martinus hela tiden återvänder till, så är det ju bönen. Och han säger också att det är en vetenskap, så vi ska inte tro att vi från idag till imorgon vet hur vi ska be. Det är inte bara enkelt. Men där finns den lilla boken Bönens mysterium. Jag tycker de här två kapitlerna i storkursen, kapitel 11 och 12, är också jättebra. Och symbolen i mitten där nere som är ett bönesymbol i symbolbok 2, nummer 22. Symbolbok nummer 2, symbolerna 21 och 22. Där är så mycket fin text till kring bön, om man vill hem och läsa det, hitta det. Och ni kan ju läsa det på hemsidan också, Martinus instituts hemsida. Har jag hört rätt om att man ska försöka att inte be med samma ord? Vissa saker är ju praktiskt att använda vissa ord till. Ska man variera sina ord? Har jag läst fel? Det har jag inte tänkt på att jag har läst någonstans. Till exempel så talar Martinus ju om Fader vår, det är ju samma ord. Ja. Men vad jag tror det är att det är viktigt att tänka på vad är det jag säger. Ja. Vad är det för en medvetenhet som ligger bakom de här orden. Så att det inte bara blir en ramsa. Så det inte blir en ramsa. Ja. Men vet du vad jag tror? Jag tror att ramsan är bättre än ingenting. Ja. Och ibland så dyker det upp annat och allt möjligt på vägen, va? Ja. Så jag tror det kan vara en bra ramsa att hålla fast i. Och när jag sån är lite klarare i skallen ibland så tänker jag, Gud, det är ju hela kosmologin som ligger i Fader vår. Det är hela kosmologin egentligen. Kondenserad. Eller så kan man ha så höga ambitioner att be på rätt sätt så att det blir tungrot. Ja, så det blir kaos. Ja. Ja. Är det inte i julstjärnan också där står att man inte ska ha för höga krav till sig själv? Det kan finnas i julstjärnan, den artikel. Det kommer vi inte ihåg just nu. Man ska inte ha för höga krav till sig själv heller. Precis som man inte ska ha för höga krav till de andra. Har man spegling, har man mycket höga krav till sig själv? Vad kan det hända? Man också har höga krav till de andra. Kan ju hända. Även om man inte uttrycker det. Faktiskt. Skulle kunna hända. Man kan ju grunda på det i alla fall. Okej, ska vi se några tecken i tiden på en ny världskultur? Internationalism. Även om vi har en uppblomning av nationalism så är internationalismen väl egentligen mycket, mycket starkare, eller hur? Med all handel, med all gaming över nationsgränserna de unga spelar med hela världen, så vitt jag förstår, och de reser ut i hela världen. Och där hur många kontakter över hela världen som möjligt. Bara tanken på att skruva tiden tillbaka till nationalstater som klarar sig själv.
den är ju totalt far out, eller hur? Den nästa. Det här tycker jag är fantastiskt. Och nu har jag själv, tack vare vår undervisningsgrupp som skulle börja lära sig om e-learning inom några år, så kan ni kanske studera kosmologi via e-learning. Vi får se. Det är på väg. Och han som gav oss undervisning i e-learning, han tyckte vi skulle se vad som finns. Så nu, går ni nu hem här efter mötet, så kan ni gå och googla på Massive Open Online Courses. Vad betyder det på svenska? Det betyder massor, kan man säga. Och öppna online, alltså på, har du en mobil som du kan koppla upp, eller en platta eller en skärm, kurser, undervisning. Du kan ta akademiska utbildningar. Det är gratis. Om du vill ha en utbildning med diplom, så ska du betala lite för diplomet, så förstår jag det. Men man kan gå hur långt som helst. All världens områden kan man läsa. Kurser utarbetade på världens bästa universitet. Ni kan sitta hemma i fåtöljen och plugga. Whatever. Det är tusenvis av studiemöjligheter. Gratis. Är det inte fantastiskt? Det finns nu. Khans University har ju funnits jättelänge. Det är ju skolor som använder Khans University. Ja, tack. Khans Academy. En amerikansk, indisk kille som, jag tror skolor, vissa skolor som använder det, för det han bygger. Han säger nämligen så här genialiskt. Ja, men han har en mycket bra metafor. Om vi ska bygga ett hus, så går vi in och så bygger vi. Det ska vara 5 våningar. Så lägger vi lite, bum, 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 bum. Så kommer inspektionen och ser, det ser inte så speciellt solidt ut. Men bygg ni vidare. Så bygger de och så kommer de lite tak och så kommer de lite sådär. Så kommer inspektionen och säger, hur ser det ut här? Alltså jag fabulerar lite och gör den där historien. Det är inte helt. Men han håller tätt tak nämligen, vad han säger det här. Ja, det ser ju inte så bra. Jag tycker ni ska fixa det där, men ni kan ju gå vidare. Egentligen så det för sig gå i skolan, eller hur? I första klass. Man lär dem lite saker och sen kollar man inte helt hur det är. Så vi går vidare i annan klass med pensum där. Och så tredje klass. Och det är hur mycket hål och vattnet rinner ner för länge sedan och allt möjligt annat. Men Khans Academy, där ser man hela tiden till att man kan varje steg. Man bygger solidt. Vi kommer inte att prata om detta, det hinner vi inte. Men här är det mycket som är tecken på ett tredje kön, polförvandlingen. Det är ju det som ligger bakom det hela, kan man säga också, skulle man kunna säga. En medvetande utveckling tack vare den maskulina polen i oss och den feminina polen i män. Och veganismen kan man nämna, djurvälfärd börjar komma på, och forskning i medvetande tror jag med andlighet, Martinus. Och så har vi en halv minut till att hitta en passande avslutning. Frågan är om inte vi ska ta den. Det var en science-artikel som stod ja. I SVT Nyheter. Ja. Och om man tar hela det mänskliga avtrycket, så är veganism det mest effektiva. Det överflyglar flygplan, elbilar eller vad som helst. Det är veganismen. Alltså det hela avtrycket. Alltså inte bara CO2, utan hela avtrycket. Ja, med regnskog, alltså man tar ner och transportsektorn, allt som ska transporteras. Det är mycket intressant. Det är mycket intressant. Ja, men när du säger det, ska jag då ta den här mannen innan vi tar sista texten?
För han är ju intressant, Jeremy Rifkin. Ni kan se han omgås med de stora elefanterna. Och vad säger han? Han har skrivit om det är 14 eller 15 bestsellers, The Third Industrial Revolution. Och nu är han igång med The Internet of Things. Men i alla fall, det han, han har hela sitt liv varit djurrättsförkämpe. Utöver han vägledde, han var med till att efter Fukushima, vad ni säger på svenska, att tyskarna sa nej till atom och bygga fler atomkraftverk. Han fick vara med till att få Kina med in i miljösamtalen. Och han har rådgett EU de senaste 10 åren ekonomiskt. Återigen, vad är det Martinus? Hela tiden, det är den moraliska aspekten. Och den har han haft med också via, och den har han med hela tiden. Och han pekar hela tiden på ungdomarna som visar det nya med dele, sharing, ekonomi och alla de här sakerna. Så han är mycket hoppfull att lyssna till. Och där ligger föreläsningar med honom på nätet också. Och så vågar han stå fram och säga så här, det tycker jag, det är häftigt alltså. Jag ska trycka här uppe först. Där och sen så. The world's environment can no longer handle beef. Alltså världens miljö kan inte längre hantera biffar. Och han säger så här. Hungersnöd, det är precis som man kan läsa från Martinus. Han har inte uttryckt det på det här sättet. Men indirekt har Martinus beskrivit så här också. Hungersnöd uppstår inte på grund av en värld med för lite mat. Om alla åt en vegetarisk eller en bättre en vegansk kost skulle det vara nog mat till alla. Det enda sunda vägen framåt är att odla maten till människor istället för att använda den till att uppföda framavlade husdjur. Han är härlig tycker jag. Så det är något av den nya kulturen. Det är den nya kulturen han står för och har trots allt inträde i de fina lokalerna också. Så ska vi sluta med den här då. Med Kristus som är förebilden, som var världsåterlösningen med kärleksbudskapet. Som vi fortfarande har som förebild. Det väsentliga är det som Kristus har sagt. Att man vänjer sig av med att kritisera och vara otålig mot sin nästa. Det man inte tycker om i dennes väsen ska man komma underfund med genom att iaktta sig själv. Att förlåta och tänka kärleksfullt på sina fiender är den högsta formen av yoga. Och den leder ofelbart till kosmiskt medvetande. Med dess mirakelförmågor, dess allvetande, allsmäktighet och all kärlek. Men vi har några liv på oss. Vi får ta det lugnt. Tack för idag. Tack.